Hej och välkomna till TV Sydväst, öppna kanalen och våran serie Gäst hos Sydväst. Ja, ikväll så får ni träffa mig, Lars-Erik Nyman som intervjuare. Uffe Larsson alltså kommer tillbaka lite senare i den här serien med nya gäster. Men vi turas om nu här mellan olika gånger. Ikväll så är det först ytterligare ett avsnitt och ni har redan här genom en liten, ska vi kalla det för förhandstidssätt, vem det är som är gäst hos Gäst hos Sydväst ikväll. Och det är ingen mer eller mindre än den legendariska skådespelaren Sven Wollter. Välkommen Sven. Tack. Ja, innan jag fortsätter med den här programpunkten så vill jag säga att som vanligt så sänder vi på onsdagarna direkt från våran studio i Skärholmen. Och ni som hör mig säga det här nu om några dagar, ni hör då alltså en oredigerad repris. Reprisen av intervjun med Sven går 7-8, så vill säga 19-20 på fredag. Ikväll ska vi efter det här samtalet med Sven ha ytterligare ett avsnitt i Freds Polarhörna. Så att efter min intervju med Sven här är färdig, sitt gärna kvar efter en liten paus, så blir det en halvtimme polarhistoria med Fred Goldberg. Men åter till Sven. Sven, ditt fulla namn är Sven Justus Fredrik Wollter, eller hur? Det stämmer. Ja. Född 11 januari på Molinsgatan i Göteborg 1934. Stämmer. Och föräldrar, kikade lite, Elsa Gunborg Ekvall, född Ekvall, senare Wollter. Och din far han heter Kjell Anders Karl Wollter förstås. Yes. Och du bodde vid den här tiden var i Göteborg? Ja, mina föräldrar bodde i en risig andra våning alldeles vid hamninloppet i Göteborg, i en kåk i Långedrag. Jag vet att det var inte ens el. Morsan lagade mat på en sån spritkök som exploderade en gång och tände eld på min syster Margareta när jag var nyfödd. Det var därför det hände. Så skulle min mamma, så bad ungarna att mamma skulle laga knäck till nyårsafton eller sånt där, va? 35. Ja, det var, ja just det. Det var, hon väntade väl mig då. Eller så var det året efter, jag var ett år. Du var född då? Ja, jag var ett år. Det är nyåret 34-35. Och då skulle en tjej, ungdom som var där och besökte oss, sätta på spritköket. Och vi unga stod runt omkring för att titta. Och så var de oförsiktiga med den här flaskan, tog inte bort flaskan innan man tände på, du vet, med rödspriten. Så att det antände min syster kläder bland annat. Morsan tog ett täcke och slängde över henne. Och räddade livet på ungen, va. Men än den dag som idag är så har min syster ett ärr här under hakan. Det var så vi hade det. Margareta, sa du? I Margareta, ja. Du har tre syskon. Vad sa du? Är det hon som är läkare? Nej, det är min största syster. Ja. Det här är min näst största syster. Just det, du har alltså tre syskon. En bror som heter Karl Anders. Ja. Och den äldsta som heter Lisbeth som är läkare. Och sen är det den yngsta systern, det tredje barnet. Ja, det tredje barnet, Margareta. Margareta, som är de alla i livet? Ja, för katten. Ja. Det är faktiskt, de är ju alla äldre än jag. Egentligen har jag ytterligare en mängd syskon. Ja. För min pappa hade 9 barn. Så 5 halvsyskon, men 4 halvbröder och en halvsyster. 4 halvbröderna är alla bortgångna och halvsystern Marie-Louise finns kvar. Så historien börjar egentligen inte i Långedrag och Göteborg, utan Wollters Ekvall kan man säga. Ni kommer från Halland och Skåne. Stämmer. Pappa, farfar som jag för övrigt uppkallade efter, Justus Wollter, var stationsinspektor i Getinge i Halland. Min morfar som jag aldrig fick träffa, för både han och min mormor dog i cancer det var alltså i slutet av andra världskriget, någon gång 1920 eller sånt där. Så då, han hade varit krögare och innehavare av värdshus och sånt där, va? Anders Ekvall. Och då, de var 6 barn, alla de där barnen skingades ut. Min mamma fick åka till en tant i höga
Höganäs och där. Och sen utbildades hon till barnsköterska. Ja, ja, och hamnade i min pappas familj. Ursäkta Sven, ja. Vi har en bild här, jag tänkte vi ska se om vi kan få titta på. Av, nej, ja. Den som jag har. Ja, ja. Det var en senare bild av din mamma som 18-åring. Ja, det är när hon går barnsköterskolan. Det är alltså innan hon träffar din far. Ja. Mm. Och sedan så hamnar hon hos som min pappa. Min pappa hade 5 barn och den yngste sonen heter Olle. Och min mamma anställdes i den familjen för att vara barnsköterska. Mm. Och den Olle var. Och blev då uppenbarligen förförd av min far. Som var en stilig karl. Och de blev förskjutna, sparkades ut på gatan. Han var journalist vid det laget, men fick ingenting med sig. Och hamnade småningom i Malmö Lund. Och här har vi en bild av dem, den unga familjen. Min pappa är väl då cirka 40 någonting. Och cirka 20 år äldre än din mor. Ja, han var faktiskt 19 år, 21 år äldre. Han var född 84 och han var född 05. Här är min äldste bror alltså, Carl Anders. Då var ett år gammal eller sånt där. Och här är min mamma. Var det han som blev jurist och diplomat senare? Han tog juristexamen och gick in på UD och blev diplomat. Och så småningom hade utlandstjänst, blev ambassadör i... Jag har varit både i Argentina, Mexiko, Spanien, Grekland och så vidare. Vi har en annan bild här från din barn. Jag tänkte att du ska få titta på den och visa den sen. För vilken tänker du på? Jag tänker på den översta, hela barnaskaret, Falkenberg. Ja, man kan titta på bägge två. Ja, man kan titta på bägge. Ska vi börja med hela den barnaskaran? Ja, nu ska vi se så att det inte blänker. Jo, där är pappa ju. Och här är vi födda allihopa. Och jag sitter i mammas famn och min syster Margareta, hon som var ute för den där olyckan, hon sitter i pappas famn och så Carl Anders är närmast. Och då måste det vara Lisbeth som blev läkare, barnpsykiater, sitter där. Vi hade ett skjul kan man nästan säga på Jätterön utanför Varberg. Jag tror jag är taget vid Apelviken om ni någon som känner. Och jag gillar, vi bodde i närheten av en bondgård och jag gillade att titta på typerna som jag kallar dem för. Den här en gång till, vad kallar du dem för? Typerna. Typerna? Typerna. Typerna? Ja. Kommer det att ta upp det? Fast vi är... Nej, hönorna, jag kallar det för typerna. Allt kallar du för typerna. Min mamma älskade den där bilden av mig när jag stod och tittade på hönorna där inne på hönsgården. Du hade ett väldigt speciellt förhållande till din mamma, eller hur, redan som, ja, det har väl de flesta barn, va? Men hon hade särskilt smeknamn på dig också, va? Svente. Ja. Svente. Ja, hon kallade mig för Svente. Jo, det blev väl så med minsta barnet. Det var nog inte alldeles säkert att pappa tyckte att det var så bra att vi fick ett barn till, va? Han hade så det räckte, så att säga. Ja. Och var ingen bra på att tjäna pengar, han var urdålig på det. Så vi hade Ruskeknapen, han var en konstnärsnatur som tvingades in i en alldeles för trång tröja för honom. Va? Mm. Det konstnärskap som finns i min familj tror jag kommer från det hållet. Jag är ganska säker på det. För det finns på andra ställen hos Voltrarna sådana tendenser. Ni flyttade så småningom till Johanneberg. Ja. Men innan det bytte ni bostad någon gång i Långedrag? Eller? I Långedrag bodde vi på ett par olika ställen. Ja. Mm. Hur gammal var du när du flyttade till Johanneberg? Jag hade precis börjat i skolan. Jag började när jag var 6 år. Så vi flyttade på den hösten. Jag hunnit gå ett par månader. Alltså 40-41 ja, på hösten. Och där hamnade du på Spaldingsgatan 15A, 2 trappor. Ja. Du har läst på. Lite grann. Och då är du nästan egentligen på mammas gata i dubbel bemärkelse. För Molinsgatan där du är född, det ligger inte långt härifrån. Nej, det ligger längre ner för backen där. Johanneberg är på höjd, så går man ner i Brattegatan. Mot Götaplatsen. Ja, ner mot Götaplatsen.
och det ligger i Vasastan, Molinsgatan. Jo, det var helt enkelt så att, var man, bodde man utanför stan så fick man inte bli, åka till BB på Sahlgrenska. Man kunde antingen åka till Mölndals lasarett och det var lite långt. Eller så kunde man uppsöka ett privat förlossningshem som låg på Molinsgatan. Så på sätt och vis kom du tillbaka alltså till födelsorten nästan? Ja. Så småningom gjorde jag det, för jag har bosatt mig efterhand i Landala, som de ligger alldeles bredvid. Ja, det är alldeles bredvid. Och sen ligger Molinsgatan, gränsar ut till Hvitfeldtska läroverket, det här jädra skolan som jag, du gick som där jag plågade sig. Ja, ja, jag tog realen på Hvitfeldtska. Men du gick i flera gymnasier, eller hur? Jag gick på Vasa sen. Ja. Och sen innan hade du också gått på en privatskola på Avenyn, eller hur? Ja, det är en fantastisk historia, förstår du. Jag gick ju i den vanliga folkskolan, ja. Landalaskolan och Göteborgsskolan. Ja, ja. Men då var det en lärare som... jag gjorde ett fuffens, där området ingen tvekan. Jag hade fått lära. Ska du berätta för tittarna vad för fuffens du gjorde? Ja. Det var ganska busigt egentligen, nästan ja, lite det var, alltså, elakt. Jag var nog ingen riktigt snäll. Jo... Vi fick lära oss ärlighet och hedlighet, ja. I alla fall. Framför mig satt en kille som heter Olsson och som jag tyckte var jättejobbig och dryg. Han stod framför mig och skulle svara på en fråga. Han var lite rund om rumpan, om man säger så. Så hade jag en stålpenna och så stack jag honom i ändan, va? Och så han skrek till, och läraren Birger Nilsson, han ropade, vem var det? Och då sa jag, jo, det var jag. Och då tog han upp mig på katedern. La mig över katedern, tog fram pekpinnen och så bonkade han mig så inför alla. Det där gillar inte din pappa. Nej, när jag kom hem på frukost så var pappa där, vilket var en besvikelse i och för sig, för han var dålig på att laga avringensgröt. Men han undrade, vad är det med dig, pojk? Och jag ville ju inte erkänna den här chikan, va? Och jag ser ju att det är någonting med det. Ja, så fick jag då erkänna. Och då sa han, ta på dig. Det var vinter. Ta på dig, pojk. Jag tänkte, åh gud, vad ska hända nu, va? Så tog han med hampan, satte på sig sin hatt som gick hit ner och så hade sina uppvikta brätten, svart liksom grej och sin rock, och så marscherade vi ner till Heden där det var en skridskobana, för på eftermiddagen efter lunchrasten så skulle vi åka skridskor, var det bestämt. Så vi gick ner, jag hade ju inga skridskor med. Då gick han rakt fram till min lärare och sa, du ska aldrig mera slå min pojke, din jävel, sa han till honom. Och så vände han sig hem. Jag behövde aldrig gå tillbaka till den skolan. Min pappa var svår och var inte lätt för oss barn heller. Han slogs aldrig. Han var alltid som han var bullrig och jobbig på många sätt. Jobbig för min mamma. Samtidigt som det fanns en oändlig kärlek. Den handlingen som min farsa gjorde för mig den gången, tror jag var det som gjorde att jag kunde bli människa sen. Att jag liksom kunde förstå att vuxna människor kunde ta... Jag var en parvel, visste att jag var en spelevink. Mm. Och så tog han mitt parti, va? Och det hade du inte väntat dig riktigt, va? Du nej, var nästan rädd för tvärtom. Det. Du hade väntat dig jag trodde att jag skulle få ytterligare skällning och be nu om ursäkt och allt, vad fan. Nej. Och så sattes jag då. Vi hade ju inga pengar, men han lyckades ordna. Så att halva året fick jag gå då på denna... fjärde klass då i folkskolan på Dalida Dahlqvist. Mm. Skola på Avenyn i Göteborg. Ja, och sen kom jag in på Hvitfeldtska. Sen var det gymnasiet, läroverket. Mm. Vi ska inte dröja för länge med incidenten, men jag tänkte bara en sak är viktig att påpeka för tittarna så de inte uppfattar dig kanske som någon bus eller mobbare. Det var inte utan skäl vad jag har för mig att du skildrar i dina memoarer, biografi, ska kalla det för den här boken, Bakljus. Ja. Nu ska vi se här att jag fick den. Jag ska titta på den lite senare. Du skildrar att det fanns en särskild anledning. Det var inte bara att du skulle retas med den här Olsson, utan det var också så att han fick ofta frågorna och du hade just förberett dig och kunde frågan bra. Och då snodde han åt sig den som vanligt och du blev besviken. Jag undrar om det var Olsson. Alltså i den där boken... Så säger du det. Men, du men jag kallar alla dem jag tycker illa för Olsson. Ja. Det blev samlingsnamn. Men jag minns bara att du har gett det som skäl. För du var väl inte någon sån där renodlad buse som Jens var i slagsmål? Nej. Jag var aldrig i slagsmål. Aldrig någonsin. Däremot fick jag spö själv. Alltså, problemet i Göteborg 40-talet är om du tillhörde den lägre
medelklassen, va? Som vi gjorde, var ju att jag hörde inte hemma någonstans. Mina kompisar var allmänhet väldigt bättre beställda, va? Och arbetarklassens barn som bodde alldeles bredvid i solgårdarna hörde jag heller inte. Vi hörde inte någonstans till, och då fick man hålla på och försöka anpassa sig. Det kanske det som försöker jag påstå i den här boken. Ja. Att vad mina första skådespelarövningar var, att försöka anpassa mig till de olika klasserna där. Och man kunde alltså bli mulad i snön av såväl de rika pojkarna som de arbetarklassens killar. Men sen kom jag in i scouterna, förstår du. Mm. När jag var 11 år. Johannebergs scoutkår. Johannebergs scout. Och där var vi ju. Då fick jag ju jobba killar som kompisar. Mm. Det var väl ansett för övrigt på den tiden och även senare som en av Göteborgs bästa scoutkårer. Johannebergs scoutkår. Jo, för katten. Som vann stora tävlingen Stenyxan många gånger. Ja, det gjorde du. Du var själv med. Jag var själv med och vann Stenyxan en gång. Vad bra du kommer ihåg. Nej, men det finns ju skäl, förstår du. 15 år senare så finns det en annan person som inte bor så många kvarter därifrån. Och en lite mindre scoutkår. Och vi hörde ju ofta talas om den här Johannebergs scoutkår. Vad heter din scoutkår? Burås scoutkår. Ah. I Framnäsbacken ner mot Mölndal och Framnäs. Ja, det kände jag väl till. Buråskillarna, jajamän. Ja. Men då hade jag hunnit sluta. Då hade du hunnit sluta, det var 15 år senare. Ja. 15-20 år snarare, ja, i vissa fall, ja, kanske. Ja. Men i alla fall så var du scout. Och det var en väldigt positiv upplevelse för dig. Mm. Det gick bra i scouterna. Du fick känna ett egenvärde på ett annat sätt än skolan. Ja, vi var kamrater. Jag hade bra ledare. Det var inte så mycket religiöst tjafs i vårt gäng. Utan det var skogen. Det var att lära sig klara sig själv. Det var kamratskapen. Det var att leka och kul och göra skogshajker och allt sånt där. Va? Det var fantastiskt. Kan du fortfarande scoutlagen och scoutlöftet? Scoutsången? Jag... Vi äro svenska. Ja, nej, jag kommer inte ihåg det. Vi äro svenska scouteri. Jag vet hur man gör scouthälsningen. Och löftet som blir givet. En vårdag brusande och frisk. Ja. Står på vår panna skrivet. Ja. Nej, detta är borta, ser du. Men jag var första klass scout. Ja. Alltså med andra ord, du gjorde en framgångsrik karriär inom scouterna, blev patrullledare, ja. Var med och vinna. Nå, vi ska inte dröja för mycket i scouterna. Men det var alltså en tydlig, för dig som du har beskrivit i den memoar, en väldigt positiv upplevelse. Ja. Du fick bekräftelse på dig själv, du blev sedd, som man säger med ett modernt. Nej, men jag har ju alltid varit en sorts kollektivistisk människa. Jag tyckte om kamratskap, jag tyckte om att vara ett gäng, att hålla ihop och kämpa för någonting. Och det fick vi han göra i scouterna. Och det var en vänskaplig kamp. Vi fick också lära oss förlora och men ta det med ett smile. Men att scouterna är så militärt organiserade, jag menar, patrullen är ju som den militära gruppen, avdelningen med fyra grupper är som en pluton och kåren är som ett kompani. Ja. Du som antimilitarist. Men det var ju inte då. Nej, nej. Vi såg det ju inte på det. På 40-talet var ju militarismen så väldigt klar. En del av beredskapen för Sverige. Vi läste ju Baden-Powell och vi fick lära oss hur scoutrörelsen hade uppkommit under boerkriget och allt sånt där. Va? Men reflektera ju inte över den militära disciplinen. Därför att i min gäng så var det inte sån typ av militaristisk ordning. Mm. Det fanns kanske andra, jag hade väl tur. Nej, jag bara tänkte för att i boken så skriver du någonstans att du blir nästan rörd när du hör scoutlagen än idag. Ja. Och därför jag tänkte på scoutsången. Ja. För det finns samma sak där för Gud och fosterland. Och jag tänkte, du har ju rykte som radikal och det låter ju snarare som konservativa värderingar. Det är det. Det var det allra högsta grad. Och i de mesta scoutkurser var det nog relativt konservativt. Och om man tittar tillbaka på det, så skulle man nog kunna ha både det ena och det andra att säga. Men de reflektionerna gjorde jag inte då, för jag var ju bara intresserad av att ha kamraterna, vara ute i skog och mark. Alltså. Mm. Och då tänkte man inte på det så noga, utan man också våra ledare var liksom våra kompisar. Mm. Å andra sidan så var det väl också rätt som du säger, befriat från många av de där allra värsta. Jag vet ju hur scouterna såg ut, som jag sa, 15-20 år senare i Göteborg. Men man fick ju lära sig, mitt
livet är ju så motsägningsfullt. Mm. Mitt i detta som man verkligen kan fundera och kritisera över, så fanns det solidaritet och den typen av värderingar. Mm. Respekt för varandras egenart, mm, trots att vi skulle hålla samman i en grupp. Och det är också sånt som leder till din kollektivistiska syn, kanske? Ja, till min politiska, min allmänmänskliga sätt att se på världen. Jo, mm. Jag tror att det var en av de erfarenheterna. Ja. Man fick lära sig att klara sig själv och man fick lära sig att hålla ihop. Du nämner att du var första gången du framträdde, var du spelade din första pjäs, var det 17 års ålder eller 16-17? Ja, det var något sånt. Det var just 17, 17 år. Och då var det just bland annat på grund av scouterna. Det var en kompis från scouterna som ringde. Ja, ja. Du kommer ihåg vad det hette? De hade startat en amatörgrupp, va? Ja. Ja. Du spelade, du dog där, du spelade en äldre man som var livstrött och dör på slutet. Ja. Och publiken var så rörd som Herbert Grevenius som hette Främlingen vid grinden. Han möter döden. Det var inte ett öga var torrt. Mamma satt där. Pappa var död vid det laget. Men alldeles något år efter han hade gått bort så spelade vi det här. Det fanns en komponent till som väckte ditt teaterintresse. Och jag tänkte vi ska se på ett litet inslag här från ett tidigare avsnitt i det här programmet. Nej. Som berör just det. Vad kul. As a swashbuckling lover and famous throughout the whole world as a ladies' man, shines Errol Flynn. Now, will the real Errol Flynn please stand up? To a nation of my wicked, wicked ways, heter han själv, biografi. Nu missade vi. Vi får se om vi kan få kontrollrummet att rulla bandet en gång till här, för vi missade en person som jag tyckte, som du skulle veta, satt i din stol för ett par veckor sedan. Nej. Nämligen i min stol. För att, ja, jo, men det såg ju ut, Katten, vi missade inte honom. Nej, men det var inte Uffe Larsson, vi hade en till. Ja. Vi ska se om kontrollrummet kan ge oss några sekunder till utav det där bandet. Det är alltså Uffe Larsson som normalt sitter här och intervjuar. Ja, ja. Fast han har bytt stolar. Han är också flint. Men här har vi... Är det den största Errol Flynn-samlaren? Vad var det? Ljuga då? Vi ser det strax. Det sägs det. Jag vet inte. Nej, men det är Lasse Fransson. Det är Lasse Fransson. Jag berättar för de som inte har sett det här avsnittet. Det var bara två veckor sedan, men vi kan ju ha tittare nu som inte har sett det. Vem är Lasse Fransson? Lasse är den stora entusiasten bakom Friends of Flynn. En förening som jag var med i många år, som nu är nedlagd därför att Lasse, den stora eldsjälen, inte orkar längre. Va? Mm. Och som har fått en massa Flynn-vänner. Att träffas och titta på Errol Flynn-filmer och snacka och träffa varandra också. Va? Mm. Och det har pågått ett antal år, men den är nedlagd nu, föreningen. Den är nedlagd. Ja, ja. Men alltså, Errol Flynn är en av anledningarna också till att du har fått ett teaterintresse, eller hur? Ja, jo, det kan man väl säga. Alltså, jag ville ju inte bli någonting ordentligt, va? Min pappa tyckte att jag skulle bli brevbärare för att han tyckte jag var så förbaskat obegåvad och huvudets vägnar. Detta är inte sagt negativ mening till någon brevbärare som inte... Vi har en här bland kameramännen ikväll. Ja, visst. För jag jobbade på posten nämligen och var brevbärare på mina lov. Och men jag vill inte bli något ordentligt. Utan jag vill hålla på och ägna mig åt äventyr resten av mitt liv. Som Robin Hood, va? Mm. Jag ville vara Robin Hood. Jag ville vara Robin Hood, spelare av Errol Flynn, va? Mm. Och så man kan säga att det där... Jag hade inga drömmar om att bli någon stor stjärna eller något där. Men så småningom så kom jag att välja mellan att bli målare. För jag var duktig i teckning. Det var det enda som jag var duktig i. Eller så upptäckte någon för den där tillfället att jag var ganska begåvad på teatern. Mm. Så jag valde mellan det. Du, här är ett foto som du ser på vänstersidan högst upp där. Från där du är utklädd. Ja. På ett scoutläger. Du kanske vill visa det för foton. Ja, ja. Det är ett scoutläger. Du får se. Ja, där är det. Ja, det är så att när vi var på Gränsö 1946. Gränsö ligger var? Det ligger utanför Västervik. Så var hela vår scoutkår, Göranbergs scoutkår, utklädda till Robin Hoods män. Va? Och då hade vi morsan ordnat en slängkappa och jag hade fått en gammal hatt som jag satt en fjäder i. Och så hade vi färgat
färgade på kalsonger gröna som jag hade på mig också. Men här är jag barbent där för det var för varmt. Ja. Så fäktade jag med en kompis där. Veckorevyn kom på besök. Så det där fotot har publicerat i Veckorevyn. Du gillade alltså tidigt att fäkta. Vänta innan du slår ihop. Ja. För att det här med fäktning, det var ju en del senare av utbildningen på scenskolan. Ja, visst. Och vi har en bild här, eller hur? Ja, visst. Där du tränar fäktning i teatern. Det var en av anledningarna kanske du drog, så tyckte det var roligt. Ja. Vi får se. Det här, här håller jag på och tränar inför rollen som Sedan Odi Bergerac. I Stockholm 1986. Ja, det är en av dina stora roller senare. Vi gör ett litet hopp här, vi behöver inte gå det är bra, vi kan ju hoppa direkt dit. Ja, nej, vi har... Men då hade jag hunnit bli 50 år innan jag äntligen fick göra en Cyrano de Bergerac. På Stockholms stadsteater. Ja. Det var din första, det var den första pjäsen du spelade på Stockholms stadsteater. Ja. Och, men där innan har du en lång karriär på en rad andra stadsteater som jag tänkte vi skulle prata om innan. Men då fick du göra alltså den berömda pjäsen av Edmond de Rostand om 1600-talspoeten och fäktaren Äventyr. Det var ju också en äventyrare, så du tycks dras till det där. Ja, ja, absolut. Men vi måste titta bli färdiga här med i Göteborg. Dina tre syskon blev akademiker och typiskt sådana, ska vi kalla det borgerliga yrken. Ja. Läkare, jurist och lärare, stämmer det? Ja, ja. Du gick också gymnasiet, men i slutändan så valde du en annan linje. Du valde en annan väg alltså. Ja. Och det började väl med, om jag har förstått, att du ville bli konstnär. Ja. Men du kom inte in på Konstfack i Stockholm. Jag kom alldeles långsamt att pröva, för när jag var uppe i Stockholm och jag hade stuckit hemifrån. Jag var ju 19 år då, och på sommaren så... Så hyrde jag en liten vindsrum ute i Enebyberg eller något sånt där, om jag inte minns fel. Lahell tror jag heter. Och när mamma ringer och säger, men lille Sven, kan du inte komma hem till lille Sven, ska du inte komma hem till Göteborg? De har inträdesprov här på Göteborgs stadsteater. Du tycker ju det är så roligt med teater. Mamma ville ju helt enkelt inte att jag skulle vara ute i stora världen. Hon var rädd för minstingen. Jag lydde alltid min mamma. Den stämmer. Så jag åkte ner till Göteborg och prövade in på Göteborgs stadsteater. Kom in. Ja. Utan vidare. Karin Kabli. Var chef där. Ja, ja. Det var hon som sa, den där killen ska vi ta in. Men stämmer det här att även om du inte kom så långt som att söka till Konstfack, så funderade du innan mellan de här två konstnärerna? Ja, ja, ja. Och det var delvis arvet efter din pappa. Ja, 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 som gärna målade. Ja. Ja. Jo, men jag hade gjort en massa prov, men och höll på med det. Mm. Jag var inne på det. Men medan du gick då på scenskolan i Göteborg, då spelade du, du kom redan tidigt igång med var statist i Hamlet, eller hur? Ja. Din första... Ja. Spelar Hövitsmannen har jag för mig som... För... Den unge Fortinbras som Segersäll från Polen kommit åter ger salut för sändebuden ifrån Englands konung, sa jag. Det var min replik. Så hållande i en hillebard. Det var alltså dina första, Sven Wolters första replik på, vad ska vi säga, institutionell teater. Ja. För du hade ju redan professionell. Tidigare utrustat professionell. Ja. Och där kom du att fortsätta. Sen började du jobba även med Pionjärteatern. Ja. Jag måste visa, innan jag gick hit så rotade jag en gammal låda och hittade den här affischen som vi var ute på sommaren 1954 när jag hade gjort ett år av elevskolan. Där står det en pjäs som heter Lyckliga dagar, och om man tittar på rollförteckningen så står det Sven Wolter längst ner. Det var min första stora roll. Lindblom högst upp. Gunnar Lindblom var med, Adrienne Lombard, Emmy Storm som man minns. Som Emils morsa är Emil Lönneberg, ja. Och så vidare, Arthur Hultling, Göte Fyring och så vidare. Lyckliga dagar av Claude-André Puget. Ja. Vad handlar den om? Det handlar om några ungdomar och ja. Du var ute och turnerade. Du var ute och turnerade i alla fall. Ja. Och ni besökte bland annat i olika institutioner och fängelser. Ja, det var inte bland annat, för det var det handlade om. Vi besökte fängelser, mentalsjukhus och sanatorier som då fortfarande fanns. Och här, jag gjorde en sån turné också 1958. Då fick man på Gävle fängelse
är det här va? Ja. Där står det Sven Walter. Ja, de har skrivit fel, Sven Walter. Ja. Utses här med till hedersfånge. Får vi se lite närmare så fotografen kan få in en skarp bild där så småningom. Ja, ja. Så. Ja. Jag var hållat så. Det blänkte. Ja. Där så. Kom den. Ja, ja. Hedersfånge är ja. Det i alla fall. Hedersfånge. Och du är ju stämplad och lack och... Ja, för katten. Alla svenska flaggan som kokard. Ja. Allt som tack för generöst konstnärskap. Mm. Vad kom du att göra mer som elev? Varför vi uppsättningar mer tycker du är intressant att nämna som du gjorde som elev? Ja, alltså, vi var ju med som mindre roller i pjäser. Som gick på teatern. Vi användes ju som billiga arbetskraft i det. Men det jag fick var en barnpjäs som heter Clownen Beppo, minns jag. Jag fick spela Pelle Jöns mot Janne Malmsjö. Som jag tyckte nog var det viktigaste där. Sen var det smågrejer. Sen gjorde vi ju scener och sånt där på skolan. Va? Du, det här blev avbrutet. När var det du skulle göra värnplikten 55? Ja, 55-56 gjorde jag lumpen. Och då gjorde du den på I-16 ja. I Halmstad. Måste vi snacka om det? Vi går snabbt över det. Du går snabbt. Det var 15 månader. Det var en månad, du 15 månader. Men du blev värnpliktig sergeant. Ja visst, men sen blev jag vapenvägrare en del år efter. Vi gör ett hopp här till det här med... Ja, så förlorade jag den graden. Den graden. Så 15 år senare när du skulle vara repövning, då av ideologiska och skäl, ja. Blev du vapenvägrare. Ja. Totalvägrare. Totalvägrare. Ja. Jag hade läst Jan Myrdals Vägra döda, vägra vapen. Mm. Då kommer du tillbaka till Göteborg 56. Är det då du är så kallad det tredjeårselev eller? Mm. Premiärelev. Är det någonting intressant att pjäsa eller någon uppsättning på den tiden du vill lämna? Egentligen inte. När jag kom tillbaka från lumpen så var jag knäckt. Mm. Skulle jag vilja påstå. Jag gjorde min skola och kastades ut av Kavli som har tagit in mig. Hon tyckte nog att den där pojken måste ut och se, pröva livets hårda verklighet. Så jag åkte ut och var arbetslös ett par år. Va? Det började en hård period för dig. Ja, några år, eller hur? Dels gick mitt första äktenskap på pipa. Jag hade gift mig med min ungdomskärlek. 56 då efter lumpen i London. Och sen sprack det och samtidigt var jag arbetslös och jobbade i hamnen i Göteborg. Och, ja, han var sjöman, och på, Svenska Amerikalinjen. Ja, ja, men det var något senare det. Men det kom i den vevan. 58 på våren så stack jag iväg till New York med Svenska Amerikalinjens Stockholm. Mm. Men du var tillbaka relativt snart och... Ja. Den karriären, den beslöt du dig för att inte gå vidare med? Ja, det var ett svårt val för jag tänkte jag har kanske inte på teatern att göra då. Va? Jag var faktiskt ganska nedtagen och det var ingen som har någon annan, det var ingen som frågade efter mig så att jag fick anbud från rederiet att fortsätta och vara på karibiska kryssningar och sånt där. Men jag tänkte nej, jag ska ge det en chans till. Mönster av och Stockholm, ja. Där Pionjärteatern gjorde en ny föreställning som av Pygmalion, där jag fick spela Freddy. Och då träffade du en ny kvinna? Då träffade jag hon som spelar Eliza. Mm. Och då befann jag mig inom kort till att vara tvåbarnspappa, eftersom hon hade två barn i sin tidiga äktenskap. Av de privata fotorna tror jag. Du fick den första dottern heter Ylva, eller? Ja, det fick vi lite senare då. Här är mina två äldsta döttrar. Så där är det Ylva som håller sin lilla syster. Stina som är relativt färsk. Stina är Ylva född 62, Stina 64. Så det här måste vara under 65. Någonting. Stina är hon den där tjejen. Hon har fått allt mitt målande med sig. Hon är konstnär och professionell konstnärinna. Ylva, min älskade första dotter, lever inte längre. Hon drabbades av diabetes och så småningom av anorexia. Och kämpade med det
i 17 år innan hennes kropp kom upp 1992. Under tiden i Stockholm, förutom att gifta dig igen, få barn, så fortsätter du med teater, med skådespeleriet. Mm. Mm. Det går segt i början, eller hur? Ja, det tog ett tag innan det tog fart. Ja. Men 1959 fick jag jobb på Skansen-teatern. Ja. De spelade Midsommarnattsdröm, men där fick jag göra en av de två unga männen som strider om tjejerna. Ja. Och det gick relativt bra. Där var det någon som fick ögonen på mig. Så fick jag jobb på Riksteatern. Ja. Och på Riksteatern var det en från Norrköpings stadsteater som fick syn på mig. Så fick jag jobb på Norrköpings stadsteater. Och på Norrköpings stadsteater kom Per Gerhard från Vasateatern i Stockholm. Och titta tyckte att där fick jag stora roller på Norrköpings stadsteater. Och så tog han mig till Vasateatern. Och där vid 65 ungefär, 64-65, så fick jag en huvudroll mot Katrin Westerlund. Och, där, och det var Barfota i parken? Det var Barfota i parken. Och du spelar Paul Bartlett, heter han, va? Ja, jag tror han heter så, ja. En ung, framgångsrik advokat, vad jag minns. Ja, just en ung framförallt. Ja, ung. Och därmed utnämns du till charmör, ja. Charmörsämne. Och du får mycket positiv kritik av Bengt Jansson i DN. Ja, ja. Bengt Jansson kan man lugnt säga gjorde min karriär. Ja. Du har sagt någonstans att efter den kritiken av Bengt Jansson så har du aldrig behövt egentligen söka. Det är snarare teaterdirektörerna som har sökt dig. Det stämmer. Det är rena Rekordmagasinet historien alltså. Från en dag till en annan. Jag hade sökt jobb innan jag fick den här rollen. Och inte fått något. Så kom den här premiären och efter det så ringde. Det stod i en av tidningarna. Är teatercheferna nu lite kloka så ringer de den här unge mannen. Och då gjorde alla det. De ringde redan samma dag du skrev. Ja visst, det stämmer det. De flesta ringde direkt. Alltså kan inte du tillhöra de som är sådär missnöjda med teaterrecensenter? För redan i alla fall inte med Bengt Jansson. Nej, men även Jörgen Skylt, Aftonbladet. Ja, jag du har sagt att det var han som gjorde att han hade recenserat i Norrköping. Mm. Och det var det som gjorde att Per Gerhard fick upp ögonen för det. Säkert. Han åkte dit för att titta. Ja. Han åkte ner alltså? Ja. Och rekryterade. Alltså, det fanns en kader av teaterrecensenter på den tiden som var djupt engagerade i teatern och inte bara liksom tog det som ett jobb som helst utan var djupt engagerad och den sorten är sällsynt idag. Och då var jag intresserad av skådespelare. Och det här ledde till att TV kontaktade dig ganska snabbt. Ja, direkt. Direkt. Här har du en modern DVD av det som jag brukar se. Jag säger så här, vi ska se om vi kan få en liten bild på det. Alla känner väl igen det här. Japp. Hemseborna. Allan och där Siv. Allan, där är du inte med, men om du vänder på det så tror jag vi har en bild har där du sitter med... Där sitter Elvin Adolfsson och här sitter väl Håkan Särner kan tänkas. Och Hilding Gavlis. Ja, Hilding Gavlis. Och så, där längst i akten så sitter den nya herren till Hemsö, Gusten. Just det. Det är alltså slutet av filmen. Det är slutet av filmen. Ja, det är de sista bilderna där. Vi är ute och draggar efter Karlssons kropp. Ja. Vi ska väl inte gå in för mycket detaljer på just Hemsöborna, men det där som du visade nu, det var en nyutgåva från Sveriges Television som DVD var när den en nyutgåva, det är något ord gammal. Något nytt. Och kan man 65. Och den visade 66. Ja. Kan man säga så här att du fick ett genombrott för de professionella och blev känt namn bland skådespelare redan 65 i med Barfota i parken på privatteatern, alltså privatteatern Vasateatern. Men det här var första steget till din berömmelse i bredare lager och svenska folk. Självklart. När det är enkanals-tvn. Jag minns själv många år sedan när man såg dig i vissa småroller och sånt där, biroller. Så tänkte man så här, reagerade, där är ju Gusten från Hemsöborna. Och så efter ett tag så blev du Sven Wollter då. För då fick du, då flög du vidare. Nu hoppar vi lite här i karriären. Jag tänkte ta fram en annan bild här. Ska vi se om vi kan få ja just det. Här, vill du berätta lite om vad det här föreställer? Ja, här har just, jag har precis slagit bonden på käften. Ja, förlåt mig Sven, det är jag som är lite tokig. Först ska vi tala om, nu känner de flesta igen det här. Det är alltså Per Sjöstrand som har, nej Bengt
Per Sjöstrand som har regisserat. Ja, Per Sjöstrand har regisserat. Och det är många skådespelare just från Göteborg. Vi har hoppat lite här i din karriär. Ett resultat av tv och allt och hemsöborna alltså, var att jag fick anbud från Göteborg. Ja, och jag stack ner det direkt. Ja, eftersom det var, där Kent var, det var där Ingvar Hedvall och kompisar som jag men tyckte. Men vi hoppar lite här. Ja. Medan du är i Göteborg så får du alltså, det blir det att du spelar in den här tv-serien regisserad av Bengt Sjöstrand. Per Sjöstrand, förlåt. Ja. Baserad på Vilhelm Mobergs roman. Och här Raskens, Raskens. Och här börjar du beskriva vad som hänt. Det här är i början av serien. I början av serien. Det är meningen att jag ska göra en kyrkskjuts, men jag håller på att tumla med tjejerna och slåss med Carl-Ivan Nilsson och så vidare. Va? Som man ser så har jag fått ett sår här på kinden. Och när jag blir anklagad av bonden för att missköta mig så slår han på käften. Va? Och sen så möter jag min kompis Klang som berättar att han har tagit skjutsen så det hela var onödigt. Men jag får fly i alla fall. Och så flyr Rasken och på det sättet så hamnar han så småningom i sitt soldator. Ja, vi ska se det. På vägen träffar han ju Ida. Och han blir soldat och där har du en bild till. Här har vi en bild till. Ja, och när han är soldat. Visst. Martin Berggren spelar Klangen som står där. Kollegan, alltså grannsoldaten. Ja. Och det där är rotemästaren. Det är cirka 20 kilo sen. Ja. Här har du också, den har också getts ut som DVD, eller hur? Ja, just det. Ja, den ser sån ut. Just det. Ja, ja. Vi behöver inte vidare om Raskens. Nej. Det är ju sånt som nästan, det är ju nu, och man kan säga att för teaterfolk blir du känd med Barfota i parken. Du blev introducerad till svenska folket med Hemsöborna, men med Raskens har du definitivt blivit en nästan ikon redan efter den serien. Rasken var ju något så unikt som det fanns ju bara två kanaler då, om det ens fanns det. Det fanns bara en när Rasken. Nej, då fanns det två. Hemsöborna var en. Ja, just det. 76 gick den, vi spelade in 75. Och då sågs ju något av avsnitten av 5 miljoner människor. Jag menar, i stugorna så satt varenda människa med det och tittade på det. Men grejen med den berömmelsen, förstår du, är intressant därför att Vilhelm Moberg hade ju gett oss ett material som inte var någon sån här liksom lättköpshistoria. Utan det handlar ju om svenska folkets ursprung. Mm. Våra rötter, va. Så de älskade ju det här, inte bara därför att vi lyckades göra en hygglig tv-serie, för den var okej. Den är fortfarande okej. Utan det var därför att det handlade om oss själva. Va? Det var inte artificiellt. På den tiden var ju fortfarande välfärdssamhället i högsta grad inte nedrustad. Nej. Men det visar att det var mindre än 100 år borta den nöden. Nöden som kunde jämföras med tredje världen. Att så nära låg det. Så att det var liksom, Raskens var ju den första riktigt stora, gigantiska succén. Va? Men innan där, under tiden, hade du hunnit komma ner till Göteborg. Och jag har förstått vad hela det här legendariska gänget vid det här laget, Kent Andersson, Bengt Bratt, Lennart Hjulström och många andra, Ralf Långback, regissören. Du började med den här, de hade den här serien, ska vi se här, Flotten. Flotten, var jag med Sandlådan, en tredje. Sandlådan kan du titta på här lite snabbt om ni vill. Ja. Här sitter vi ett gäng. Alltså sitter, där, det är tvärtom, det är Ingvar Hedvall. Och gubben som sitter där, det är jag. Vi sitter i sandlådan. Helt kort, vad var sandlådan? Var det inte sett att det handlade om barn, men var det som en liknelse att uttrycka maktstrukturer och förtryck och så vidare? Vi valde ju att göra ämnen om, vi gjorde sandlådan, vi gjorde hemmet som handlade om åldringsvården. Det var ett försök att belysa hur barnen behandlades i vår värld vid det laget. Va? Vi var ju radikala människor. Vi ville visa helt enkelt hur vuxet folk såg ner på barnen. Vi tog barnens parti. Va? Så vi improviserade fram den här pjäsen i många avseenden. Så Kent och Bengt Bratt skrev efter våra improvisationer. Va? Så skrev de scener. I Göteborg kom också din första stora titelroll, eller hur, Gustav den tredje? Stämmer det? August Strindberg. Något år senare, ja. Du hade visst någon bild här från det, eller? Ska se, ska vi se. Jo, här är en bild. Här är en bild av August den tredje.
Skådespelaren som jag spelade med det heter Måns Westfeldt. Han spelade Armfeldt alltså. Baron här är Armfeldt. Jens, alltså Baron Armfeldt, ja. Just den tredje rådgivare. Och det är Strindberg-pjäsen. Ja. Det var lite diskussion om varför ni just tog upp den, eller hur? Den ansåg att han setts ibland som inte något av Strindbergs större verk. Ja, vi var ju tveksamma när Lennart Hjulström som regissören kom med idén. Så, men vad ska vi spela den pjäsen? Vad, är det någonting? Men alltså, det handlar om makt och maktstrukturer. Vi ska göra den på vårt sätt. Och då gjorde vi det, och det blev ju årets föreställning, va? Jag har en bild till Augusta den tredje högst upp på sidan. Vi kan få lite närmare. Här är tre kungar som ni ser som jag spelar i snabbtakt. Ja, det kanske lika vi kan ta det. Ta hela. Där har du Gustav Vasa i Mäster Olof. Här har du Gustav den fjärde i Lars Forssells Galenpanna, ja, som jag gjorde för tv. Gustav den tredje son alltså. Ja. Och det här är också Göteborgs stadsteater. Ja, Galenpanna var ju på tv. Ja, Galenpanna på tv, förlåt mig. Men Gustav Vasa var ju... Ja. Ja. De två Strindberg-pjäserna var på stadsteatern, och Galenpanna Lars Forssell var på tv. Jaha, i det här vevan nu, när nu börjar du bli så att säga... Du är väldigt känd, framförallt genom tv. Och du har spelat ett antal titelroller här nere på en stor institutionell teater, Stadsteatern i Göteborg. Men nu kommer någonting som du har beskrivit någonstans, tror jag, som en vändpunkt i din karriär artistiskt och så vidare. Du ägnar hotellprojektet, eller hur? Ja, precis. Vi prövade ju hela tiden att försöka nå ut publiken till de nya publikkategorierna. Mm. Stan växer i Göteborg, likadant i Stockholm. Och på alla stora teater, om du undantar Dramatik kanske, så var man ju intresserad av att vinna nya publikkategorier. Mm. Att spränga den här borgerliga ramen för teatern. Men vi tyckte att det gick jättetrögt. Mm. Så jag prövade att vilja att söka med andra partners också samtidigt. Så jag jobbade på flera ställen. Då var det ett gäng i Göteborg, Nationalteatern, som startade det hela, drog med sig en massa andra fria grupper. Och vi gjorde Tältprojektet 1977. Vi spelade för nästan 100 000 människor från 1 maj till in i slutet av september i hela Sverige i ett jättelikt tält. Och jag spelade den vite clownen, eller också Treffenberg, han som tuktar de strejkande arbetarna uppe i norr. Det här leder så småningom till att du är med och startar Angeredsteatern, eller hur? Ja. Det är den direkta orsaken till varför jag startar Angeredsteatern. Ja. Och där vi så småningom... Där började vi med Dario Fos, vi betalar inte som just nu går. Just nu går här bara några hundra meter från den här studiongården. Ja. Där gjorde jag då den här Giovanni. Och sedermera så spelade vi en av de största och viktigaste rollerna jag gjort i mitt liv. Och Galilei, som också blev nämligen Galilei. Vi kallade Galilei, den heter Brecht, alltså Galileis liv. Men vi kallade den för Jorden rör sig. Och här får man se. Här är jag inte sminkad som Galilei, utan det är så att säga ett foto som är taget för pressen. Men den gjorde vi på Angeredsteatern. Den spelade vi 120 gånger i utsålda hus. Ingen trodde att man skulle kunna spela en sån pjäs i förorterna, men vi gjorde det. I den här vevan så ändras ditt privatliv också. Du träffar här din sambo under många år. Viveka? Ja. Ja, det hade gjort långt innan. Ja. Det gjorde det faktiskt 1971. Ja, jag tänkte på perioden i Göteborg. Ja, det hade alltså riktigt. Jag hade ju hållit ihop med Eva-Britt Strandberg ett tag, men hon drog sina vägar och jag mina. Och så träffade jag Viveka. Ni spelade där tillsammans, det är några år senare i Stockholm. Ja, det är Stockholm och Gävle. Stockholm och Gävle. Här ser vi, det är Gävle, vi har tre systrar, hon gör Marsha, jag gör Versinin. Alltså Tjekov. Och här har vi då Cyrano de Bergerac. Viveka gör Roxanne. Det är en fantastisk tid. Och det är i Stockholm. Innan vi gör efter Angeredsteatern så flyttar Viveka och du till Gävle. Ja, vi var 3 år i Gävle tillsammans efter Angeredsteatern. Ja, det är 83 någonting. Japp.
Och 86 kommer du ner till Stockholm, ja, Stadsteater, och ja, börjar där. Mm. Så då har du nu med ett kort avbrott från pension varit där i 20 år i år, kan man säga. Eller, kan man. Du har inte varit hela tiden, men... Nej, och din första roll var Cyrano just. Ja. Som... ja, den, det är en roll som har betytt mycket för dig, förstår jag. Ja, det var ju, som du började med här, så var det ju det här äventyrslustan. Ja, ja, precis. Och eftersom jag var så intresserad av, ja, fäktning, så tänkte jag någon gång i livet, när anbudet kom, så var det ingen snack om saken. Det är klart att jag vill göra Cyrano de Bergerac en gång i livet. Vem skulle inte vilja göra det? Mm. Och det var Göran O. Erikssons fantastiska översättning, va? Jag har kvar min näsa, kan inte lov för det. Jag kunde ha dratt en monolog. Det här är en liten... vi hade bilder av dig här förut när du, bara för några månader, ett halvår sedan, ja, så var du på Skäronsenarna stadsteatern, ja, med, ja, Soppteatern, ja, bland annat, ja, här, förde fram där ur, ja, så. Men istället för att visa de bilderna som många har sett, ja, där i musketörshatt och liknande, ja, så är du, så kanske vi ska se här när du sminkar ju dig själv och själv lagt, ja, den här näsan. Ja, ja, visst. Ja, näsan har jag ju fått hjälp att göra, men jag modellerade fram den själv sommaren innan vi började repetera den här. Så att jag är med blålera och modellerar fram den efter kopparstick som finns kvar. Sen, men det här var en komplicerad mask, så att... Men titta på andra sidan här. Ja, här, har vi, här fyller jag 50 år. Och det, får, det är min son Kalle nu som nu är, ska fylla 31. Som håller i cykeln jag fick av kommunistiska partiet. En röd crescent. Älstor Roger Gross och så är det andra kompisar. Chefredaktör för Proletären, eller? Ja, just det. Gabrielsson står där, va? Och jag står i mitten. Det är alltså två partikamrater. Ja, två partikamrater. Och då heter det KPML. KPMLR. KPMLR. Det gamla KPMLR som nu har blivit KP, kommunistpartiet, eller? Ja, ska inte kalla det KP. Vi kommunistpartiet vill ni kalla det för. Vi gillar inte förkortningar. Jo då, förkortningar, okej, men... När det gäller kommunismen så kan man gott säga ut det, ja, helt och hållet. Ja. Ja. Då är jag det måste så. Få visa den här bilden. Ja, visst, självklart. Så ni inte tror att det här är från Göteborgstiden. Ja. Det här är ett korplag, ett sjumannalag. Det här är vi bara sex som syns, va, i fotboll på Göteborgs stadsteater. Taget någonstans på Heden i Göteborg. Va? Mm. Berenett, Lars Berenett kan man känna igen det. Det här står Jonas Falk, Bertil Ahlmark, där står Niklas Falk. Vad den killen heter här, det kommer jag inte ihåg. Och det är han i den tjusiga randiga tröjan, det förstår jag alla. Vi hoppar tillbaka till Stockholm 86. Du fortsätter efter alltså framgångarna med Cyrano de Bergerac i Stockholm. Ja. Tills och spelar mycket många roller tillsammans med Viveka Seldahl, bland annat Macbeth. Mm. Där fick du inte så trevlig kritik, de missförstod din tolkning i många recensenter. Ja, alltså, jo, jag prövade någonting som en del gillade och andra inte gillade. Många kommer ihåg det som en, av publiken som en märkvärdig föreställning. Men jag prövade att försöka göra Macbeth inte till ett vidunder, utan en människa som, där, vars bevekelsegrunder skulle bli begripliga. Mm. Och ja, nu är det så att vi har lite här snabbt... inte berört så mycket dina filmer. Nej. Du går i pension. Det börjar 1993 från Stadsteatern, eller hur? Ja, det gjorde jag. Jag tog ut pensionen då, och för jag ville sköta mig själv ett tag. Och då kommer många av dina filmer. Ja. Änglagård och, ja, Andra sommaren 92 och 94. Colin, ja, Nutley. Ja. Redan innan hade du gjort den här, Mannen på taket. Ja, visst. Som finns i en ny renoverad, förstår jag, utgåva med hög kvalitet DVD, ja, från, ja, SF, ja, nu. Ja. Det finns ett sånt där kommentatorspår som, ja, Stefan Jarl och jag har gjort, ja, också. Och det var Bo Widerberg som regisserade, och det är efter, ja, Sjöwall Wahlöö. Ja. Sen har du fortsatt med film under 90-talet väldigt mycket. Det är Vilgot Sjöman som just är aktuell efter, ja, att ha gått bort. Ja, vi gjorde Alfred, ja. Alfred. Och sen har du den här. Ja, sen gjorde jag, ja, det är då Nesser. Alla fan vet, Åka Nessers alla romaner har spelat in. Vi först gjorde dem för tv, och sen har vi gjort förra året några både för film och DVD. Du har filmat med innan med Andrei Tarkovsky också, 1986. Ja, det stämmer. Du fick utmärkelse för två filmer, 84, eller hur?
Ja, jag fick en guldbagge för mannen från Mallorca som, och sista leken som... Sista leken, Jo Lindström. Ja, Jo Lindström. Jo Lindström gjorde den och mannen från Mallorca var Widerberg. Och sen så fick jag också tillsammans med Veka nu... Du har filmat med många stora... Du fick mig en vecka, förlåt, jag avbröt dig. Jag gjorde ju en sång för Martin här. En sång för Martin. Ja, vi också fick, och det var det sista du gjorde med... Med Viveka, ja. Sen när hon dog, gick bort 2001, så började du på Stadsteatern igen, eller hur? Stämmer det. Och där spelar du just nu... Jag behövde nu. Någon slags... Ja. Behövde någon slags... hemort. Ja. För jag hade varit lite... Jag var lite vilsen. Mm. Och... Just nu spelar du en klassisk pjäs där, Molière. Vi ska se om vi kan få en lite närmare bild på den. Vi har en affisch här i studion. Och hur länge kommer ni spela den? Vi spelar en våren ut, sen vet jag inte om jag kommer tillbaka till hösten. Mm. Se om vi kan få en liten bild på den. Sen har du andra filmprojekt också. Du har själv varit med om att ta fram en film, Det största av allt. Ja, just det. Den gjorde vi förra året. Lars Lennart Forsberg och jag satsade egna stålar och fick en film som vi tycker mycket om. Den kommer så småningom också på DVD. Det gör den. Ja. Och det är, du har bland annat Sven-Bertil Taube. Sven-Bertil och Frida Hallgren och så är med där. Ja. Och den är lite av en uppgörelse med socialdemokratin, har jag förstått? Ja, på ett sätt, men det är ett mindre viktigt spår. Den handlar om, man kan säga att det handlar om såväl personligt som ideologiska svek. Va? Men det är väldigt hög grad också på det personliga planet. Det handlar om relationen till en dotter som Frida Hallgren spelar. Men det också, naturligtvis finns det en kritisk udd riktad mot socialdemokratin och deras förlorade ideal. Men titeln antyder kanske vad det handlar om störst av allt. Det är alltså kärleken då, förstår jag. Ja. Just nu, vad har du för framtidsplaner? Det gäller att börja regissera mer, har jag förstått, och mer film kanske? Ja, jag har fått igenom ett manus och fått finansiärer till det. En berättelse om Aino Trossell som heter På en öde i havet. Och som vi ska spela in nästa vinter uppe i norr. För som du kanske vet så har jag också träffat en kvinna i norr så att jag vill gärna vara där uppe så mycket som möjligt. Vi har bara cirka 40 sekunder på oss här. Men jag tänkte att vi kanske skulle visa, för att en del av de här fotorna här är tagna utav en av våra kameramän. Alldeles, det här är bara, det är i Stockholm, första majmöte. Då är du för kommunistiska partiet talar. Ja, visst. Det är första maj. Står jag och snackar på Mynttorget. Så att riksdagsledamöterna kan, om de hade varit där på första maj, fått lite sanningens ord. Sedan Göteborgsposten sa att Sven Wolters röda armé ockuperar Götaplatsen har du ju framförallt varit känd som politisk aktivist under hela din karriär, eller hur? Jag har varit känd för att vara en människa som står för de här rättvisa synpunkterna för en socialistisk union. Nu måste jag gå in och avbryta det här lite, för det är tyvärr sekunder. Du hade något du ville visa tydligen. Jag vill visa min familj. Det här är alla mina fyra nu levande barn. De två döttrarna ser de sitter med bebisar. Min son, min store son Kalle, och längst ner här är min lille son Magnus. Och där är alla mina fyra barnbarn. Och hon som sitter i mitten väntar mitt femte barnbarn. Lina heter hon. Hennes mamma heter Eva-Britt. Och så är det med den saken. Ja, precis som min dotter. Tack Sven för att du kom hit. Och då fick du avsluta med en image, kanske inte bara den radikala revolutionären, utan snarare familjefadern och farfaren Mys-Wolter. I allra högsta grad är det min identitet. Ja. Det är din identitet. Ja. Det blir helt klart för den, alltså, tycker jag också, som läser dina memoarer här. Ja, Sven, än en gång tack. Tack. Och till er TV Sydväst tittare vill jag säga, sitt kvar. Efter en liten paus så fortsätter vi. Ytterligare ett inslag i vår serie Freds polarhörna. Och det här programmet kan ni alltså se i repris mellan 7-8 nu på fredag. Tack!